Hej grabbar! Kul att kunna visa er en film med våran kapten i A-laget, Ludvig Rantanen. Han är en av de skickligaste spelarna som jag vet och hanterar en puck på liten yta och snabbt går det också. Så att det är kul att han vill visa det. Vad är det Ludvig som är så viktigt med att hantera en puck och vad är detta bra för att köra med teknikkula? Det handlar ju om att kunna bli van på isen i olika situationer. Det handlar ju hela tiden om att kunna känna sig bekväm utan att bli stressad egentligen. Och kunna liksom känna sig säker på sina grejer. Så att kunna träna detta, att kunna hålla pucken nära dig när du har en motståndare. Att hålla undan och ha pucken långt ifrån kroppen och ändå ha samma kontroll. Det är så oerhört viktigt på isen när du kommer bli äldre och bli större hela tiden. Så det, lägg bara någon minut varje dag räcker för att kunna bli klart mycket bättre. Kan det vara så att även med teknikkula att man ska försöka träna teknikkula i situationer som känns obekväma? Eller ska man stå still och köra statiskt så att det blir bekvämt och skönt? Vad tycker du? Tycker jag man ska köra både och. Dels för att du kommer få in känslan i början. Men även ibland att kanske träna med någon som har press på dig. Jag gillar den övningen egentligen när man kör en mot en. Där den ena egentligen bara ska störa dig på isen. Det funkar även utanför isen. Att ha någon som bara står lite med en klubba egentligen. För att kunna också, hur ska jag täcka? Och även ha samma kontroll hela tiden. Så det är viktigt att träna olika situationer vill jag påstå. Men börja alltid enkelt. Börja inte med det svåra först. Enkla grejer till början så du känner att du hittar känslan. Att du känner dig bekväm med en grej innan du går på nästa. Det är underbart. Det är ett komplement till övriga vardagen då, så att säga. Mm. Vad kul att du är här och delar med dig av dina tips till Hanas U10.